Ribbe. Og hva sterker det? Ja. Der har vi en riktig jævla bra bil. Dag. Dag, kolla kameran. Kolla kameran. Hola, nu är ni på väg att tryckas för. Får en jävla bra film här. Titta inte för mycket. Kolla hellre där. Ja. Tänk så... Tänk som tom batteriet så knappt. Då blir jag vansinnig. Där har vi. Där har vi den. Jajamän. Jävlar vilken film jag ska göra måndag här. Nu är det ännu bättre, jag sa stopp. Nu. Vilka bilder vi får! Där har vi den. Ja. Nu har vi den! Oj! Jävlar! Fan Magnus! Det ska ta åt mig liksom! Så min kontakt, eller min chef, så fick filma den på mig som är där borta. Åh, oh, jag känner mig så dum! Det är liksom en sån där som sitter på en tråd. Och jag gick på det. Nej, nu får du sluta. Nu får du vara snäll mot mig. Ja. Jag lovar, du kommer brista ut i skratt sen. Ja. Snart i alla fall. Vad ser du? Nej, det går med lite stund på att lucka dit. Där den var? Ja. Det är en dålig koll. Fattar jag känner mig nu. Det var helt, jag är helt dum. Ja, det gör jag faktiskt nästa. Jag bara... Jag fick det på fel, jag fick det på fel. Jag kommer att lucka snart här. Den går upp där nu så... Ja, det är ju... Om den luckan kan komma upp där nu så hade det varit perfekt ute. Vad är blåsnet där? Nu tror jag att den kommer strax. Ja, den lurar mig hela tiden, skiten. Men kan du sluta? Du var med och filmade ett bra tag. Ja, jag vet inte om den ska vara lite... Nej, jag kan inte. Den är lite högre upp här, den missar nog den luckan. Måste komma en sån lucka till, va? Sun eclipse, Kungälv, Sweden. Ja, lite mörkare känns det som. Du sa att du skulle sluta. Du sa att du skulle sluta. Jag trodde att du komma till slut, så jag satt för komma? Ja, solen.
Visa sig heter inte komma. Komma i taget. Ner och då bränns alla ihjäl. Åh, oh, kom solen, kom solen, kom solen, kom. Kom till havsen. Jag fick en bra bild här. Sluta. Ingen som märker det. Jävlar. Där. Vi har ju en selfie. Där har vi den. Fast den verkar hel nu. Nu har jag. Nu. Där har vi en fläck. Det här var den bästa kvaren. Nej, vi har den. Den här blir bra. Åh! Vad häftigt!